Hej, det här är Göteborg med ett nytt gig, det fjärde i ordningen. Och det här programmet är verkligen matat till bristningsgränsen med bra musik. Det blir inte bara två utan tre band här i gig ikväll. Och det har slumpat sig så att alla de tre band som är här ikväll består i grunden utav två personer. Men det är tre mycket olika duos. Från Göteborg kommer avantgardistiska Blue for Two med Henrik Klipp och Freddy Wadling i spetsen. Från Stockholm kommer Kajsa Grytt och Marina Jönsson med sin enkla, avskalade akustiska musik. Och från Halmstad och Stockholm kommer den grupp som ska få inleda det här programmet. Per Gessle och Marie Fredriksson i Rockset. Varsågoda! Musik
som gör att man lägger märke till mer än till andra orkestrar. I en kort paradisk. Så det är ett sådant sätt svar på. Det kanske inte är precis så som du säger. Nej, men jag har ju bevisligen gjort det som jag vet inte, jag har aldrig tror att det är två som är på sång. Min mamma har tröttnat så fort som han tröttnat på. Eller jag ska inte sånga det kanske. Många av mina favoritmaler som till exempel Ingen och Sibita så fick de mig och allt haft flera sånger som jag sjöng. Så tror jag att vi har otroligt utsorgsmål som står säkert i Rövås för Tomsk. Rövås står säkert i Rövås för Tomsk. Så det är man kan inte riktigt gå med. Jag ska göra lite i Rövåsbundet. Jag älskar ju varje år som inte bara är jag som har läst. Hur tror ni var för sig att påverka ert era andra karriär rent musikaliskt? Hur upplever du det här? Jag tror att det din solomusik har varit så annorlunda. Jag tror att jag har alltid haft väldigt sofierigt skrivande och dels väldigt popmusik samtidigt som jag söker och andra sidan att skriva lite svårare och kanske mer text på den musik. Så jag har alltid sett på en sån situation som jag har sett på den musiken. Men det fanns så som jag har gjort till att jag inte har sett på den. Lite av det kanske inte är kommer säkert göra. Jag tror förresten, eller vad tror ni förresten att det som gör att när ni jobbar så blir det förresten så bra. Vad gör ni här? Vi känner varandra tidigare. Så det är vi känner också att det är konkurrens med oss. Så vi trivs på hur vi kan ha den mest. Vi har ju haft en sån här jobbat och klart. Skatt och sådant var liksom klart att funkar inte så pinnar här med på kraft och allt går att se ut för att göra något helt. Fixar du att göra kritik då? Fixar du att säga att du låter usel? Jag har inte varit så. Det är bara sant att jag har hört om en engelska. Men samtidigt så är det rätt för att jag har uppgått på så att jag har lärt mig att folk tar upp att vi är så mycket olika människor. Tycker om helt olika musik. Och tycker nästan aldrig samma sak om någonting. Och det är det att man läser. Man läser att det var en aktivitet.